Rörd eller skakad? Ja, hur var det nu James Bond ville ha sin favoritdrink Dry Martini? Det är en fråga som man kan diskutera, men egentligen är det så att en Dry Martini ska vara rörd. Och skälet till det är att den inte ska bli oblank, som det heter på fackspråk, det vill säga att den ska inte bli grumlig. Den drinken som jag sitter här med dock, den är definitivt inte skakad. Det här är en gammal hederlig GT, en gin tonic som jag dricker så här på sommaren. Världens bästa sommardrink egentligen. Skål! Läskande. En lång drink. Och precis där. Inte för söt. Alldeles utmärkt. Men som sagt, det är sommartid och då kan man göra sina alldeles lite egna drinkar. Jag har tagit här den här röda saften som finns där. Den har jag kokat på rabarber. Jag har skurit ner rabarbern så att jag har fått ungefär en liter i en kastrull med tätslutande lock. Helt på vatten så att det precis täcker det. Och det blir ungefär 2 deciliter vatten då. Och tagit 1 till 1,5 deciliter socker. Och sen har det fått koka och rinna av över natten. Kvar får jag en marmelad som jag kan ta på smörgåsar. Eller göra en sylt som jag kan blanda med hallon och göra i en rulltårta eller vad jag vill. Men jag får också den här härligt röda saften. Väldigt, väldigt söt och koncentrerad. Den kan du göra en rad olika drinkar på. Du kan blanda den med sockerdricka eller mineralvatten och göra en helt alkoholfri drink. En annan alkoholfri drink är den som jag har här. Jag har inte gett den något namn, men ja, ni får kalla den vad ni vill. Här har jag doppat det här glaset i äggvita först och sen i salt som en margarita. Det kan också göra med socker om du tycker det låter för avancerat. Och sen har jag tagit fram sån här sambitter. En favorit i det alkoholfria sortimentet som påminner om Campari. Och naturligtvis kan du också då göra den på Campari. Skummar lite härligt och du får en lite bitter och sötsyrlig drink. Om man vill kan man väl lägga i ett körsbär så här över kanten. Flyter lite fint i det, va? Och så har du en mycket, mycket läskande och lite spännande drink med den här salta kanten. Alldeles utmärkt. Du kan också blandad med sprit om du vill, men man måste inte ha hela det här batteriet av drinksort eller drinkingredienser hemma. Du kan göra rätt många drinkar bara med gin eller lite whisky, kanske Cointreau som jag har här eller någonting annat som passar dig. En spännande drink med den här också är att du gör som en kir. Slår lite i botten på ett glas och så tar du ett mousserande vin. Jag har tagit Cinzano Reserva. Mycket billigt, 59 kronor och har precis den där rena smaken som gör att rabarbersmaken kommer att framträda istället för själva vinet. Titta vad det skummar härligt. Får du en festlig, vacker sommardrink där man ser rabarberresterna i glaset. Titta själv. Härligt, va? Så blanda lite sommardrinkar och tips på hur du blandar de bästa drinkarna. Det hittar du här på DNSC. Skål!